Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag ska vi djupdyka ytterligare en gång i märket Adore. Jag har ju gjort ett ett gäng videor med Adore sedan tidigare. Och den här gången har jag köpt typ 18 klänningar för typ 25 000. Och jag kommer såklart inte behålla alla, men om jag ska kunna göra sina video och se vad som faktiskt funkar så behöver jag beställa en hög. Men min målbild är alltid att jag ska kunna hitta i alla fall 2-3 stycken som jag kan behålla. Om ni följer mig så vet ni att jag är en klänning kind of girl. Jag vill bara sätta ner den här, den är så jävla tung. Jag älskar klänningar, har vi fokus. Jag älskar klänningar, jag har klänningar i stort sett varje dag i hela mitt liv. Vinter, vår, sommar, höst, I don't care. Och det här är typ mitt drömmärke när det kommer till klänningar. De är så fina klänningar. Men jag kan inte ha dem. I stort sett allting som jag har beställt, jag har beställt i 50, jag har också beställt någon i 48. I hopp om att jag förhoppningsvis kan. Adore har fått kritik i princip sedan de startade att det inte är speciellt inkluderande. Och jag tycker att det är konstigt att de typ inte har mer storlekar med tanke på att klänningarna säljer ut så här snabbt. Med det sagt så säger de själva att de har gjort ett, här ska jag ha lite, så ska de ha gjort ett förbättringsarbete. Första videon jag gjorde katastrof, andra videon jag gjorde var det bättre, men då var det mer typ så här stickade, mjuka, formbara klänningar. Nu är vi tillbaka på det som Adore är kända för. Somriga klänningar med mycket mönster och mycket färg och mycket så. Det är allt jag vill. Min dröm är att jag ska kunna ha allt här i, det kommer absolut inte hända. Med det sagt så gör de helt sjukt fina grejer. Alltså det, jag säger verkligen inte så här bara, åh, jag vill att de ska vara dåliga så att den här videon går bra. Fuck no, jag vill att allt det här ska gå så jävla bra så att jag kan få behålla 15 fantastiskt vackra blommiga klänningar, även om jag är negativ. Så idag så kör vi helt enkelt igång och öppnar den här lilla lådan från Adore. Och sen, kolla bara första som ligger överst. Jag orkar inte. Alltså kolla, grön och gud. Vi har så jävla mycket här i hörni, alltså jag kan inte beskriva med ord. Vi har så mycket klänningar. Låt oss testa alla de här klänningarna tillsammans och hoppas och be till gud att de sitter bra. Och jag vill också säga att om ni vill handla på Adore så har jag en reklamlänk. Den är nedanför. Oavsett vilken storlek det är så kan ni ju alltid handla där om ni handlar. Och jag länkar också alla klänningar här nedanför om ni vill ha någon speciell länk till något. Men annars finns det bara en allmän till Adore. Och nu testar vi. Ska vi göra klassiken eller? Vi får se om min pajande axel klarar det. Åh, hej! Alltså, det är så mycket färg! Okej, jag la upp alla klänningar här för att det skulle vara lite enklare att testa. Så det är ju en rejäl hög med mycket färg här kan vi säga. Men jag börjar bara från toppen. Jag har en vanlig BH på mig, jag hoppas att det ska funka på de flesta klänningarna. Annars får jag gå, jag vet inte, köra utan, I don't care. Och så har jag på sån här typ, ja men det så att jag ska få skav på låren. Jag börjar med den här gula klänningen tror jag. Ska vi se. Belgato midi dress. Okej, saker börjar bättre än vad de har gjort. Men ungefär samma slutgoal. Jag kan inte få igen den här om jag så skulle försöka. Jag vill säga det att min vanliga storlek kan vara allting från 46 till 50. Men på mina vanliga butiker där jag köper majoriteten av mina kläder så är jag faktiskt sällan en 50 fullt ut. Jag får på mig den här, men jag kan inte stänga den och den är väldigt, väldigt tight här. Jag skulle säga att den här är relativt bra i proportionerligt för den har faktiskt ganska mycket give uppe vid brösten. Jag har inte så stora bröst, men jag har mycket mage, mycket lår och det här den sitter tight liksom. Jag gillar verkligen mönstret, jag tycker den är jättefin, men det här är ju liksom inte, ja, jag kan ju inte såklart ha den här på mig. Som ni förstår. Det här är också band då, som ska knytas här. Men det gör inte jag nu. Alltså det är band på båda sidorna så här. Så du kan knyta den här uppe. Superfin klänning, men I can't wear this. Because I can't close it. Tråkigt, tycker jag. Okej, vi börjar i alla fall närma oss. För att den här får jag faktiskt på. Jag kan andas i den. Och hela vägen upp hit så sitter den faktiskt helt okej. Det är liksom över bröstkorgen här som den sitter lite tight. Här är den, alltså här sitter, alltså den ska ju vara, du vet, lite mer typ så här kripplad och så här, åh, du vet, flowy, och det är den ju inte. Men den är inte heller katastrof. På baksidan så ska man ju då kunna liksom dra den, förstår du, så att det blir, du vet, men jag har för min vikt, alltså vi säger en storlek 50, 48, kallar du vad du vill.
min vikt, min längd och så vidare, så har jag väldigt, väldigt små bröst. Säger jag och gör så här. Men jag har väldigt små bröst liksom för min viktfördelning. Det är väl inte jätteovanligt kanske, men jag tror att de flesta som väger som jag gör har också ganska stora rattar. Och det har inte jag. Och därför så tycker jag att det är konstigt att man har gjort den här så liten. Nu är det ju gött, jag tror att om jag hade tagit av mig BH så hade jag kanske kunnat få den här att funka. Men jag vill inte behöva vara BH fri bara för att jag ska få på min klänning. Hade det varit så att jag bara, den hade suttit perfekt på alla sätt och vis, åt alla håll, då hade jag kanske kunnat tänka mig att gå BH fri. Men det är liksom inte... It's not the vibe, så att säga. Det är inte vad jag vill. Med det sagt så sitter den väldigt, väldigt... Här finns det massa plats vid höfterna. Vilket jag tycker är jättebra för storleksmässigt. Men jag önskar att den också var lite bredare här. Speciellt eftersom det är den här korsettliknande grejen i ryggen. Som man enkelt då liksom kan... Om man har mindre bryst och så, så har man kunnat dra åt den där. Men det här är ju en solklar förändring i deras storlekar. Jag hoppas att det fortsätter så här. För då finns det mycket hopp för den här högen. Men den är fin. Hade det varit så här, Margareta, du får ha den här på dig ikväll eller gå naken, ja då hade jag haft den här på mig. Jag hade skippat BH:n, jag hade liksom gjort det bästa utav det. Men den är okej, i storleksmässigt, mycket bättre än vad jag förväntade mig och mönstret är så fint. Så ja, om du väger, jag vet inte, 5 kilo mindre än mig, så kommer den här att sitta jättefint på er. Det är liksom inte, den är inte tight. Jag har inget problem att andas eller så, men det blir lite så här, du vet, om jag skulle spänna mig, då skulle den spricka liksom. Så att det är inte katastrof, men det är inte heller bra. Okej, det här är precis samma klänning, men den här gången så har jag nu ingen BH på mig då. Hade jag haft den här utan BH, då hade jag typ tejpat lite, för att jag har rätt, alltså jag vet inte, jag har inte så, liksom, så mycket bröst, utan det är mest liksom fett, eller det vill vara ett bröst där i och för sig. Men de är ganska sägliga liksom, så att jag skulle inte lita på att de satt här i. Men för videos skull så tog jag av den och Fredrik fick hjälpa mig att dra upp den. Och så här ser den då ut på baksidan. Alltså vi snackar ju då att hade jag bara haft, jag vet inte, 5 cm till i tyg här liksom, förstår ni, på sidan, då hade det här varit en absolut solklar 10 utav 10 stanna kvar. Älskar längden, jag älskar swirlet, jag älskar mönstret. Jag gillar verkligen det här smala banden, du vet såhär, känner mig jättesnygg i den här. Men ett, jag är jätterädd på grund av att den är tight, att de här ska liksom gå sönder på en sekund. Inte för att kvaliteten är dålig, utan för att jag är bara helt enkelt, skulle jag sätta mig nu så jag inte sett på att den skulle överleva liksom. Den sitter inte överdrivet tight här. Innerklänningen dock, för det är dock det är en sån här innerklänning. Ser ni här, den är betydligt, betydligt tajtare än ytterklänningen. Jag gissar att det är funktionellt, att det ska vara så, förstår ni? Att det, alltså, jag har ju aldrig gjort kläder någon gång, jag vet inte varför det skulle kunna vara så. Men ja, det finns säkerligen en anledning till varför innerkjolen eller innerklänningen är tajtare än yttre. Superfin, jag önskar att jag hade några centimeter till. Men helt klart ett bättre, jag fick på den utan problem, kommer få av den utan problem. Så jag like that a lot. Okej, det här är då nästa, jag kommer inte ihåg vad den heter, men det är ju inklippt i bild. Fredrik står här bredvid mig nu för att han försökte att knäppa den, och som vi ser så går inte det. Och det är inte ens nästan ju, eller hur älskling? Nej. Utan det är liksom så. Däremot så fanns det en liten hook längst upp som ni kunde få illusionen utav klänningen. Jag har en till sån här klänning som jag kan visa vilket tryck jag beställde. Men det var ju synd, den här hade jag älskat. Alltså den är så fin, det här är ju väldigt adorigt med knapparna och typ så. Jag vet inte vad jag tycker om de här då, vad tycker du älskling? Jag tycker det var fint. Tycker du det? Det var en fin detalj som puffar upp det lite grann. Jag tror också att jag tycker att det är fint, men jag tycker det är lite svårt att avgöra när jag inte, vad heter det, kan ha den på helt. Synd, som sagt det är inte mycket, alltså det är inte många centimeter tyg som hade behövt vara här för att jag skulle kunna knäppa den. Och det är samma sak här, jag har som sagt väldigt små bröst och ändå, alltså förhållandevis till min vikt, och då är det ändå, det hade varit tight här för någon kan jag säga, eftersom knäppet är här, så vi förstår ju hur liksom tight den är här. Och någon med väldigt stor byst hade ju aldrig rätt ut den här klänningen heller. Så återigen, några centimeter till hela här, hade ju inte gjort någonting. Men annars, sjukt fin klänning, kanske den finaste i modellen av alla som jag såg på Adores hemsida faktiskt. Jag gillar verkligen hela siluetten av den.
Det är familjeklänning. Haul här idag. Haul sitter här, Husse sitter där. Det här är då, jag kommer inte ihåg vad den heter nu igen. Återigen, det är ju inklippt i bild. Det här är ju ett helt sjukt fint mönster. Den här klänningen hade jag kunnat bo i hela sommaren. Om det inte hade varit för det här lilla problemet. Men här uppe hade jag kunnat knäppa den, hur älskling? Det är här liksom. Det är som ett bälte mitt på ryggen typ. Jag skulle säga ungefär med mitt revben här, om ni tänker precis under brösten och det. Där det liksom är för trångt, jag hade behövt lite mer där. Och jag tycker att man hade kunnat lösa det genom att lägga lite, lite stretch på bakdelen. Men jag vet inte, det är väl inte sånt som det funkar. Men det sagt, samma sak här. Hade du haft väldigt stora bedankas så hade det aldrig gått. Ärmarna jättefina. Älskar den här. Den här hade jag kunnat ta i alla färger. Om jag bara hade kunnat ha den. Jag vill också säga att jag var orolig om jag kunde dra den över höfterna. Men nu när den väl sitter över höfterna så var det inga problem. Jättefin, älskar också längden. Den här hade varit helt 10 utav 10 i sommar. Vad säger du, Holly? När mamma passat i den här. Ja, jag tycker den var jättefin, men jag kan ju inte ha den heller. Men jag kan säga det att i första Dore-videon jag någonsin testade så kom jag inte ens över dem över höfterna eller över axlarna. Så det är ju onekligen ett förbättringsarbete, men det är ju inte förbättrat nog, så att säga. Jag kan alltid ha storlek 50 på alla hemsidor som inte är typ ett influencer eller kändismärke. Helt typ säga, jag vet inte, jag har aldrig testat kläder på typ lyxhus, men ni förstår, alla ställen där jag vanligtvis hamnar kläder på, aldrig några problem. Finns det 50 så kan jag ha det. Här är det ju då inte riktigt där. Vad säger du, Ali? Tar du mammas plats? Jag vill säga då att den här hade jag mer förhoppningar på. Skulle gå till Husse. Den här hade jag mer förhoppningar på, för tyget är lite mer. Ett, det är som mina favoritsenkläder som Fredrik sa. De är lite så här räfflade, lite textur. Armarna är dock hella långa. Kolla när jag tar ut dem här. Nu är det väl kanske för att de blir lite så här viben. Det kan jag kanske inte riktigt avgöra, men den här är liksom lite, lite i alla fall, jag skulle inte säga många procent stretch, men den har ändå lite mer give i tyget än vad förra hade. Och därför tänkte jag, åh, den här kanske jag då faktiskt kan ha, för att det var så lite kvar på den andra. Men absolut inte, jag kan inte ens knäppa så långt upp, ni ser ju. Och den är väldigt, ni ser ju det här framme. Det ser ju liksom, det är tydligt att den är för liten liksom. Synd, den här färgen, materialet, modellen, den hade jag stora förhoppningar på. Återigen, det mest provocerande tycker jag med min viktig grej när det kommer till storlekar är att jag alltid när det kommer till influencermärken så är det alltid, jag är liksom bara 5-10 kilo av för att jag ska kunna ha alla istället för att kunna ha den enstaka. Och det gör mig lite upprörd, för att det här hade jag kunnat bo i. Alltså, om Adore hade haft 52, 54, whatever, vet du, då hade gumman inte haft någonting annat på sig. Hela den här märkets identitet är allt jag gillar i kläder. Och det vet ni om ni har följt mig på Instagram och så. Blommor, färg, klänningar, året runt. Det är allt jag lever för. Den här var skitfin, synd att den var ännu mindre. Jag drar inte på mig den här också, men det här är då samma modell som jag köpte, den gröna och den rödblommiga. Som jag typ fick på mig men jag inte hade någon BH på mig. Alltså ni vet, som jag pratade om innan. Den här är ju helt, alltså vilken färg. Vilken färg alltså, helt ljuvlig. Men jag tvingar inte på mig den, synd. Jag tror att jag tänkte typ så här att om den här sitter fint, men då kommer jag väl ha alla färger, därför beställer jag 3 färger. Men sån tur hade man ju då inte riktigt. Okej, här har vi då den här, och Fredrik ville börja säga med att han kan, om han vill, dra upp den. Men det är i så fall precis, och den är väldigt, väldigt styv, så jag skulle inte kunna ha den uppknäppt ändå. Så därför så är det ingen idé för oss att tvinga ihop den. Men här, det här är första klänningen hittills i haulen där jag faktiskt genuint skulle kunna tvinga mig på den, tror jag. Om jag vill. Men den är ju då väldigt, väldigt tight här. Men här uppe finns det gott om space. Och det här är också inte så fint. Det här är ju fel typ av space för min kropp. Men hade man haft ett par större bedonkas då, så hade kanske det här varit bättre. Men jag vet inte. Jag vet inte, det blir lite konstigt. Men som sagt, jag tror att jag hade kunnat liksom tvinga i det. Längden är jättefin. Fredrik sa, det är ju som plast, men det är ju satin, jag vet inte vad man kallar det, vad det är liksom, men jätte, jättefin, verkligen. Tänk den här till en black tie grej liksom. En gala grej, I don't know vad man nu gör med sitt liv. Ett bröllop, och då säger jag, det finns absolut bröllop där man kan ha svart på sig, kan jag säga.
Jätte, jättefin. Jag trodde att den var felsydd först för att den är liksom snurrad här, men den ska liksom vara det. Och jag tror att den hade suttit ännu snyggare om jag liksom, som sagt, hade skurit bort lite här typ på mig. Det är framförallt återigen här den sitter. Det är tajt, inte uppe vid brösten den här gången. Fin klänning ändå. Vad tycker du, bubbis? Fin. Oh, den hade en slitt. Jag såg inte det. Tjusig, va? Tjusigt. Här var vi väldigt nära. Och det här är återigen alltså en klänning som har 0% give. Ingen stretch, ingenting. Hade det bara varit, jag vet inte ens hur det funkar, men jag gissar att man kan lägga i lite stretch i många tyger. Hade man bara fått lite, lite stretch, då hade det inte varit något avsnitt. Men, är det inte det? Så var det med det. Okej, jag försökte ta på mig den här. Det här är alltså en, jag ska kolla exakt här. Velour midi dress. Jättefin gul, men jag fick inte ens nästan på den. Men så jag tänkte när jag såg det, jag bara, det här kommer nog gå bra, men den var alldeles, jag fick liksom inte över den över huvudet. Och jag har alltså dragit upp den här, fast inte en chans, och jag kan inte dra den över höfterna, så det gick inte. Jag vet inte om jag har bredare axlar än höfter, har man det? Jag vet inte, men hur som helst så fick jag inte på den i alla fall. Synd, för den här hade jag stora förhoppningar också på. Men icke så mycket, det var inte närheten. Nu hade jag stort misstag. Det här är en superstretching. Och Fredrik sa att det här var hans favorittyg i högen. Men det här är en 48. Och det var för att jag ville se också såklart om det 48, ja du vet så. Den här ska ju sitta mycket, mycket mer hitåt. Ni vet, så att den här inte är trängd och så. Men den hade nästan gått att knäppa. Den hade absolut gått att knäppa, tror jag, om det hade varit en 50. För det här är ett super, super stretchigt liksom material. Så att ja, den här är ju superfin, men det blir ju då såklart ingenting med det heller. Den här fanns inte i 50 på hemsidan. Så därför obviously köpte jag i 48. Men om jag beställer från Adore igen i någon närtid, vilket spontant kanske inte ser ut att hända med tanke på högen utav nej plagg, så skulle jag kunna tänka mig att köpa den här i 50 faktiskt, bara för att testa. Jag kanske gör det faktiskt, för det var väldigt, väldigt fint tyg. Om den kommer in i lager då, innan sommaren kommer ordentligt. Jag säger bara rätt gumma, kan inte andas i den här. Oh, jag känner mig som när man har ätit, du vet, dubbla extra allt. Och man bara, oh, så känner jag mig i den här klänningen. Det går ju givetvis då inte heller att knäppa den här. Mönstret är fantastiskt fint. Jag tror att i rätt storlek, men jag hade ju behövt liksom, i Adore storlek hade jag behövt typ som så 56, I don't know, för att den här inte skulle sitta så här. Och det här är också, det här hade varit snyggt om den hade suttit där den skulle, själva, vet inte, släpet. Sjukt fint mönster, sjukt fint designad, absolut fruktansvärd i praktiken. I hate it here. Det här var ju då, jag såg en till sån här liten plastgrej som jag inte hade öppnat. Men det här är alltså i samma klänning i gul. Alltså fy fan vad fin, den gula var ju dödlig, eller? Alltså om någon kan sy en sån här till mig, valfri sömmerska, i det här gula, det var inte exakt det här, men i den här gula färgen. Gör det, jag betalar en tumme och en tå och Fredriks lever. Jättefint. Men det är ingen idé heller att testa, för att det kan ju vara så att jag måste äga den här nu, för det är inte säkert att jag får av den här klänningen i ett stycke. Hon kommer inte ta emot returen, hon kommer säga, vet du vad, du får använda den som scrap metals at home. Jag gillar exakt hur den här sitter, kolla hur den sitter så här. Ja, synd, den här var skitfin. Båda var skitfina, men absolut inte på min kropp, kan man ju säga. Förutom att den här är svart, och jag har ingenting emot svart, jag är ju bara en colorful girly, så är det här första 10 poängen ifrån Adore. Och Fredrik sa någonting nu när han hjälpte mig sista. Det här är en 48, jag har ingen BH under, men med den här texturdelen som är här uppe känner jag inte ens att jag vill ha. Eller så, alltså, jag har så små bröst att den här lilla summen ger mig liksom någon typ av stöd. Den här är så fin, om den här finns i fler färger, då kommer jag beställa de färgerna. Jag är osäker, jag kommer inte ihåg. Det känns inte som mig att beställa en svart om det fanns ett alternativ. Men eftersom jag också har beställt den i 48, så kan det ju ha varit så att den fanns i både fler färger och fler storlekar. Men alltså den här är allt, den är också lång. Den här är verkligen for the long girlies. Alltså den här är i backen för mig. Men med ett par skor så tror jag att jag klarar av det. Och det är som den lilla lappen, så det sitter en liten lapp här för att man inte ska kunna använda den ute och sen lämna tillbaka den. Den går jag alltid på. Men
Wow, det här är en så jävla. Den här ska jag behålla. Jag tänker inte skicka tillbaka. Den här är min nu. Och den här ska jag ha när jag går på begravning i sommar. Jag har långt planerat att dö i närtid. Men det kanske kan vi lösa annars. Jag vet inte. Skitfin! Jag vet inte om det syns så himla noga. Men närmare så här. Den har så jävla fin textur. Den har så himla fint fall. Jag älskar den. Älskar du den, Henrik? Vem jag hoppas vi ska dö? Vi hoppas ingen ska dö. Fredrik är lite mer så positiv person. Men nej, fantastiskt. Jag bara skojar. Givetvis önskar jag inte att någon dör. Jag bara driver mer. Skitfin! Det här är en absolut. Oh, jag kanske ska ha den här när jag dör. Det blir min begravningsklänning. Inte i sommar. Inte i sommar tycker Fredrik. Okej. Okay. Jag älskar den. Den här behöver vi, hörni. Yes! Någonting i den här videon som jag får behålla. I love it. It's so pretty. Ah, det gick ju snabbt över till no fucking way. Den här var ju svinfin, men det finns ju inte, alltså vi snackar, det är ju en meter som behövs liksom. Otroligt fint tyg igen. Röda rosor, är det rosor? Det är blommor i alla fall, i rött. Fuck vad fint det är med rött, men absolut inte. Nu börjar mitt tålamod tryta. En klänning utav icket. Jag vill säga att Fredrik tittade lite snabbt på den svarta klänningen som jag gillade nyss. Den finns i grönt, så jag ska skriva till Adore sen och fråga om den planerar att komma in innan sommaren. För då kanske jag skickar tillbaka den svarta och köper den i grönt. Alternativt köper båda i 50 så har jag lite mer room här typ. Jag får se. Jag ska i alla fall oavsett ta kvar den förra svarta 100% om jag inte kan få tag i den andra. Ni förstår vad jag menar. Nu har vi älskling bara två klänningar kvar. Och det är samma klänning och den är stretchig. Så vi ska se. Det. Jag bara säger att det här är en tvåmansoperation att få på sig den här. Han är skittung och skit. Jag sa det, för det är ganska gammalt barn här nu. Det är som tål, men något sitter fast här. Du kan inte bara dra, säger jag ju. Ungjävel. Vad är det här? Jag vill inte ha den här på mig. Men vad är det här? Den är helt snurrad. Men runt armarna. Nej. Nu är jag överstimulerad och jättetrött och vad är det här? Vem är den här sydd efter? Kan du fråga mig det? Vem är den sydd efter? Eller vem är den sydd till? Vem är den sydd till? Om jag drar åt helvete. Vad är det här? Kan ni berätta för mig? Vad ska det envisas med så fucking långa armar? Vem ska börja flyga? Flaxa. Jag vill inte ens testa den blåa. Den blå var ju ännu finare i färgen, eller hur? Det är exakt samma klänning. Alltså jag är chockad över hur tung den är. Jag vill inte. Vad tycker du, älskling? Fin. Tung. Inte med den här bingon kanske. Du tycker den är fin? Ja. Men den blå är ännu finare. Åh, då vill jag att jag ska testa den blå. Då gör jag väl det då. Men som sagt, jag har en sån här helkopp BH på mig. Så den sticker upp väldigt långt upp på bröstet liksom. Jag hade behövt en sån där lite mer. Den här skurningen är ju otroligt smickrande. Jag älskar den här skurningen på kläder. Det är bara en annan BH. Eller ingen BH alls, vem bryr sig. Okej, den var ganska fin. Jag tror jag var lite överstimulerad och lite trött. Jag kan absolut ha den här, även väldigt utsträckt typ i ränderna och så att det ser ut som att den är för liten. Nej. För det känns inte så. Den ser väldigt fin ut. Om jag skulle behålla den här, nu kommer inte jag göra det för jag skulle aldrig ha en sån här varm klänning på mig. Jag har ju som så tyg, blommiga klänningar typ på vintern och bara det är lite varmt, kanske med ett par leggings liksom. Men det här, nu förstår jag inte, de här kan man inte heller vika upp direkt. Ja, kanske man kan. Det blev ju bättre. Tänk om den hade varit så från början. Men det var vika upp dem innan så stör inte den på dem. Men då skulle det bli helt korvigt där. Förstår du? Om jag hade vikit dem inåt. Ja. Okej då, den här var faktiskt fin. Tänk att det hade varit en annan ärm. Och hade jag älskat den här, eller framförallt behövt en, så här, den här typen av klänning, då hade jag kunnat fixa ärmarna. Ja, jag lade den så. Ja, den var fin. Ska vi testa den blå också? Jag vill se hur den ser ut på. Den här var fin, den får godkänt storleksmässigt. Men återigen, det är ju enorma mängder stretch i den här. Alltså så att det är inte så konstigt att jag får på mig den här. Jag gillar också längden, är den slits bak? Ja. Slitt kanske man säger. Säger man slits? Liten. Slitt. Ha, det här var fin.
Jag var lite överstimulerad och lite trött på den här haulan nu, om jag ska vara helt ärlig. Det enda som jag genuint inte tycker om den här är ärmen. Men jag tror, du vet att det där, varje gång jag gnäller på att det är långa ärmar på saker, så är ni så många som bara, men det är så fint och det är så skönt och det är skönt att ha typ såhär. Jag bara känner, du vet, jag skulle bli så jävla provocerad av den här. Fattar ingenting. Nu testar vi den blå också. Oh, den här blåa färgen, Fredrik. Den var bättre. Som sagt, den annan BH så att inte BH sticker upp, men wow! Den här färgen, alltså jag, det är synd. Jag hade kunnat tänka mig att behålla den här även om den är varm. Nu har jag hunnit bearbeta ytterligare lite, men den här armen gör tyvärr att jag absolut aldrig skulle kunna tänka mig. Jag skulle aldrig använda den här bara av, för på grund av armen. Är ni med? Ska se vad jag gör. Åh, tänk om den här hade varit en trekvarts arm. Oh, det kommer inte ni hålla med om i kommentarsfältet, men okej, den här var så fruktansvärt fin. Älskar ärmen, alltså här början av ärmen, axeln. Älskar färgen. Alltså nu pratar vi inte, hej, jag tycker att den här färgen är lite fin. Det här är det finaste jag har sett i hela mitt liv. Och den sitter jättebekvämt. Nu har jag inga kläder kvar här, så kan ni se hur den känns att sitta i. Ah, nu kommer hunden. Men du, det här är kanske inte kläder vi ska behålla. Så nu får du sitta hos din far lite. Du behöver inte håla ner dem. Helt fantastisk. Eller hur, älskling? Mm. Ärligt talat, jag kan typ överväga att ha den här på mig ändå, eller ha den här kvar. Men jag vet inte om jag kan överväga det för den här prislappen. För det är ingen billig, klänning. 9 av 10, så heter det. 9 av 10, det är jättehögt betyg. Mm. Jag har typ 4 plagg i min hela garderob som är 9 av 10. Men du hade en 10 av 10 klänningen. Jag kanske får känna på den här några dagar här hemma innan jag bestämmer mig. Och där hörni, så har vi alltså dagens Adore Haul till sin ände. Vi slutade ju ändå på ett jävligt bra liksom spår. Jag tror att ni får bestämma här nedanför. Den svarta som jag testade innan kommer jag absolut vilja behålla. Om den kommer komma in i grönt snart, jag ska skriva till Adora och fråga, då kommer jag kanske beställa den gröna istället, eller behålla båda, jag vet inte. Men jag kommer i alla fall, den klänningen kommer få stanna. Och den här är jag riktigt sugen på, men Fredrik säger att det här är 9 utav 10. När jag säger att jag har typ 5 plagg i hela min garderob, som jag, alltså i alla kategorier, inte klänningar, som jag klassar som en 9 utav 10. Så är det jävligt högt. Tänk som sagt en annan BH. Jättefin och skön på alla sätt och vis. Jag måste nog titta framför en riktig spegel och se lite typ hur den ser ut när jag sitter ner och typ så. Men tycker ni att den här är fin och att jag ska behålla den, så tror jag att jag gör det. Alla klänningar som jag har testat, de kanske passar dig, de kanske passar någon annan, good for you. Om du handlar på Adore så ligger reklamlänken ner i min beskrivning. Jag tycker att Adore ska få en tumme upp för bättre i storlekarna, mer sanningsenliga och så vidare än första gången vi testade Adore. Är det fortfarande Adore för plus size? Det är de inte. I alla fall inte för en så pass stor plus size som jag är. Alltså 48, 50, 3 XL, ni fattar. Med det sagt, jag ska inte ha XL på till exempel Lindex, Kappol, H&M. Nej, där kanske jag har 2 XL. Och behöva en över 50 på Adore. Det blir himla skevt, måste jag säga. Men superfina klänningar annars. Hoppas att ni har gillat den här videon. Tack Fredrik för din hjälp och ditt gästspel. Och sen så, snälla rösta med den här lilla klänningen i kommentarsfältet. Så får vi se om jag behåller den. Hejdå!